I över 30 år har privata affärer utvärderat svenska banker och delat ut prestigefyllda utmärkelser till branschen i ett antal olika kategorier. I år vinner Nordnet pris för årets uppror för insatserna för fortsatt schyssta villkor på investeringssparkonto, ISK. Vi tar det från början. Våren 2019 indikerades från regeringshåll att man ville se höjd skatt på kapital. Det här fick Nordnet att agera och kräva svar på om det var ISK som avsågs. Efter en vecka gavs besked, det blir ingen höjd skatt på ISK. I slutet av våren 2021 var det dags igen. En arbetsgrupp inom Socialdemokraterna föreslog att ISK kraftigt skulle begränsas. Bland annat ville man att ett tak för sparande skulle införas. Nivåerna som hade diskuterats var tak på 100 000 respektive 200 000 kronor. Det här skulle ha slagit hårt mot vanliga människor som sparar till pensionen eller till barnen. Ilskan och engagemanget bland spararna var stort och Nordnet bestämde sig för att samla alla röster i namninsamlingen Rör inte vårt sparande. På bara en vecka samlade uppropet in mer än 40 000 underskrifter. Namninsamlingen överlämnades därefter till finansminister Magdalena Andersson. Nu kommer jag att lämna in det här till finansminister Magdalena Andersson. Efter de kraftiga protesterna har förslaget om tak på ISK inte tagits vidare. Tack alla sparare för ert engagemang. Priset för årets uppror är till er.